Ja, då börjar man en liten road trip. Vart ska vi idag någonstans då? Kanske många av er redan vet. Jag ska till Bornholm och hälsa på Öystein helt enkelt. Nu drar vi. Sådär ja, då är man på Express 1. Beställt in en kaffe precis faktiskt. Ja, vi är här. Barista Coffee Shop. Men jag ser att de har öl där, så får det bli lite av någonting när vi närmar oss kanske. Kan inte komma toppa till dig just nu, eller hur? Det går inte. Ja, vi kör på lite. Så filmar vi lite sen. Hej. Ja, det är intressant då att jag sitter på ettan. Då blir det väl femman hem om jag förstår biljetten. Det är inte så mycket folk. Det är lite folk på vissa delar. Men... ja, bra. Tog en kaffe och ska sitta och läsa Palmeboken. Så ses vi snart. Hejsan, svejsan. Ja, då ger vi oss ut från Ystad. En nice segelkärra där. Mot Bornholm, allt vad det går. I hamn snart. Ja, då är vi mitt ute i Bornholm på landet någonstans. Tar en Bornholmspilsner och köpte lite korvar och lite köttbitar här. Här är små söta lamm där verkligen. Ja. Då har vi ju chefen här. Hallå chefen. Här sitter ju, här sitter en kändis. Morsan, jag har träffat en kändis här. Hallå Eitan. Tjena till, tjena till. Tack för att du hämtade mig vid färjan. Ja, det känns när jag kommer ut på landet riktigt. Men på riktigt. Landet det här är riktigt, riktigt ja. Ja. Det känns fantastiskt. Och jag såg att de har fått kalvar där precis. Ja, just det. Jaha. Då sa Tim. Välkommen till Bornholm. Tack så mycket, tack så mycket. Du fick med lite grejer hem här. Och, jag fick med mig det som man förr i tiden kallade för en danskasse. Ja, en danskasse. Och så fick jag ju en Bornholmsöl också. Bornholmsöl, precis. Det är det vi kallar frukost i Sverige som är lunch här. Frukost. Ja, man dricker frukost. Ja, man dricker frukost. Ja. Så att, ja, nej men det här är en trevlig ställe. Här har vi också lite servering då så att man kan sitta ute så här och... sitter under, jag tror under en pil här, en stor jävla hängpil alltså. Jag tyckte det var fantastiskt fint på vägen också när vi körde hit. Nu är vi ungefär 2,5 mil från Rönne då. Det är alltså, åker man en halv mil till, då hamnar man i havet kan man säga. Ja, jag såg att... på andra sidan ön. Ja, okej. Okay. Mm. Jag såg att kossorna här bakom oss har ju kalvat precis. Det är ingenting för veganerna att tänka på att äta dem, men... Nej, egentligen så är det så här att oxkött och många andra köttsorter, det är egentligen vegetarisk mat eftersom de lever ju på gräs. Så har jag alltid tänkt också. Det byggs ju upp av vegetariska grejer. Alltså. Mm. Så, nej, men det finns mycket gårdsbruk här på Bornholm. Det är både det är grisar, det är svinkött och det är ägg och det är inte minst då sån här kött, kviger heter det då. Väldigt storskaligt alltså, många gånger, måste man säga. Mm. Olika varianter då. Så det här har de en, men här slaktar de också. Och de har förbaskat goda egna produktioner utav, som du har köpt bland annat nu då, salami. Mm. Chorizo har jag köpt flera gånger, jag har redan hemma, så jag tog inte med mig idag då, men
Otroligt god schnitzel. Det var den bästa jag käkade någon gång faktiskt. Och rökt bacon fick jag med här. Riktigt så rökt. Man kan, alltså. Ha det är en helt annan smak på den. Alltså, jag har provat att tillreda den här en bacon. Va? Det är fantastiskt bacon. Det går inte alls att jämföra med Gudruns idfläsk. Nej, det här är fantastiskt till scrambled eggs. Eller som du sa, carbonara. Eller vad carbonara är så gott till. När det är smakstark och bra röksmak. Men ibland kan röksmak ta över, men det här gör det inte det. Utan det är bara det är kraftfullt och det är mustigt. Det är riktigt, riktigt gott. Mm. Jag ska filma lite här sen runt omkring. Det var väldigt fint här med djuren och boden här och alltihopa. Och sen får vi se vart den här dagen tar oss sen. Ja, exakt. Nej, det vet man aldrig. Man ska inte vara... det är, vi ska se oss runt lite grann till här, men man hinner inte så mycket på en dag här då. Så att, men och så ska man inte stressa heller, utan men sen tänkte jag vi käkar och grillar hemma hos mig sen igen. Det låter jättebra, jag menar jag tar ju kvällsbåten så att vi har ju gott om tid och lite god grillning och lite gott vin ska vi hinna med. Ja, det tycker jag absolut, det borde vi absolut hinna med. Och jag bor inte långt från färjan heller, det är 800 meter typ. Så att man bor ju bra till på så vis. 800 meter till färjan, men det är väl okej, du har väl taxi? Ja, vi har ju cykeltaxi och sånt där. Nej, det kan man nog gå. Nej, det ska bli jättetrevligt. Och, ja, det är jättetrevligt faktiskt. Jag vill se gamla Rönne också lite grann. Det var ju andra avgångar också. Det går en färja till Köge, sen går det till Sassnitz också tror jag. Ja, man måste ju inte åka tillbaka till Malmö. Nej, nej. Man kan åka någon annanstans. Ja, man kan åka någon annanstans. Jag vet, Malmö kommer hem. Exakt. Ja, nej, men visst är det så. Nej, men det är fridfullt här. Det är riktigt skönt. Och här har vi har inga bilbränder. Du har lite erfarenhet av det där du bor. Ja, vi hade ju kungen i Malmö igår. Ja. Och han hade ju sagt att han ville inte åka till Rosengård för han tyckte att han hade ju redan sett en brinnande bil dagen innan i någon annan stad. Nej, det får komma där. De grövsta greppen var det att någon blev påkörd i en rondell, en cyklist eller att någon som har stulit nummerplåtarna både fram och bak från en bil. Mm. Och vänligen, hör av er till polisen om ni har sett dem. Det är den typen av nyheter. Va? Och det här känns ju väldigt, när jag säger svensk så menar jag såklart dansk. Ja. Men skandinaviskt då? Det känns ju väldigt friskt och rent som konduktören eller vad de nu kallas, biljettkassörskorna på tåget. Tågvärdar, men jag brukar driva med dem och säga allt möjligt på kul. Men han, killen som hade hand om min vagn eller idag när jag åkte från centralen till Ystad då. Yes. Han var förtvivlad, han och hans familj skulle flytta från Malmö. De hade redan flyttat till det området där jag bor som kallas Slottstaden från Segevång som är helt islamiserad. Och han sa nu att nu räcker det, nu drar vi till någon fristad någonstans. Och han nämnde ett helt annat land. Och han hade varit precis i Ungern, Polen och jag har precis nyligen varit i Prag då i februari och nu var jag i Spanien. Och vi kanske inte ska prata jättemycket politik men det är intressant när man är här och jämföra. Vad är det Sverige har misslyckats med så kapitalt som andra länder tydligen klarar? Jag fattar inte det. Nej, och vad har de gjort fel? Alltså, i och för sig, många vet ju några av de här felorsakerna. Men det är ändå märkligt att man kan fortsätta trappa på i samma hjulspår när man ser att det här barkar åt helsike. Och sen väntar de då i typ 20 år till att komma ut då, vare sig det är en journalist eller om det är vår statsminister. Vi såg det inte komma. Nej. Men vad har de ögonen till då? Liksom, och, jag menar, och hörsel eller... Alltså, såg det inte komma, det är väl bara att gå ut ställs, men då kanske han lever bland folk, kan vara så enkelt. Det kan vara det också, plus att det är intressant med den här konduktören, eller vad var det nu, tågvärd. Jag får lära mig det. Han sa en intressant sak, för han frågade om det här med YouTube när jag berättade det, så han hade inte följt med, men han skulle göra det nu. Men däremot följde han Per Ström på Nu fan räcker det. Fan räcker det, och hans avsnitt idag handlar ju just om att är det så smart med total religionsfrihet? Mm. Han menar på att kan man inte förbjuda vissa religioner som vissa länder gör om man ser att det uppenbarligen blir konflikt? Ja. Och han gick in på det som jag brukar säga när det gäller just malsi, som man säger då baklänges, att det går ju inte ihop med våra värderingar och annat. Det gör det inte. Det är bara bort med det att säga. Jag kan ju tycka mig ibland lite ännu mer brutalt, va? Men vi sitter så fint och lummigt här så kan vi försöka vara försiktigt och återhållsam med kraftigt tryck. Inför Gud får vi vara snälla idag. Ja, inför Gud får vi vara snälla idag. Ja. Så att, nej, men det är ett jätteproblem att de inte fattar det här. Va? Och grannländerna som Norge och Danmark och Finland, liksom, inte minst Norge och Finland har börjat vakna ordentligt nu. Så att, vad håller de på med? Det är helt nedmonterat hela landet. Sånt land som Norge som ändå har mycket problem också. Men dock inte lika så. Det brinner inte liksom 2-3 bilar. Det är inte 2-3-4-5 våldtäkter varje dygn och 3 mord. Men de har ju problem. Men alltså,
de undrar vad håller de på med för någonting, va? Och det undrar man också. De här politikerna som är så avlönade, de har inte politikersnack i alla fall. Men kan man inte begära att de ska liksom vara lite mera, inte vara så vårdslösa och lite mer eftertänksamma? Vänta, blir det rätt det här? Alltså, ska vi fråga folk vad de tycker? Nej, alltså de har mycket problem som de bör lösa, tycker jag. Ja, jag tycker samma där, och jag menar på att när poliser som jag känner i Stockholm, som du vet jag ska träffa inom några en vecka drygt, och även i Malmö då givetvis och på andra ställen, när man ser att de på fullt allvar springer hem så att säga, nu springer vi till, för de kastar sten på oss. Jag var ju med i det här åsiktsbubblan, jag säger det om och om igen, varför har vi inte bootcamps där de här yngre gängen får arbeta och slava och bära sten och läsa läxor och läsa bibel, eller vad det nu än är, va? Ja. De ska drillas av någon utan vapen, att här får du vara nu 5 år. Gör du det en gång till blir det 10 år. Ja. För att de är inte rädda för att komma in i finken. För de har bara lite lärt sig lära med sig 6 månader, sen är de ute igen. Ja, precis. För vi har ju blivit så trakasserade nu, som den här tågvärden sa. Han gjorde så här: jag jobbar här, vi inte förlorar jobbet. Vi får inte säga något. Då blir vi rasistförklarade direkt. Och då förlorar vi jobbet. De kan bli attackerade också. Ja. Så. Till och med alltså, blåljuspersonal, va? Ambulansfolk, brandmän och poliser. Va? Jag såg en video på nätet då. Man hade till en flyktingförläggning, hade de kallat till en polisbil. Va? Det var 3 kvinnliga poliser, som var en väktare. Han spöar skiten ut alla 4. Så gick han bara lugnt därifrån in på sin förläggning igen. Mm. De är rädda. Och det är därför många slutar också. Va? Det är inte klokt, de problemen här, men tyvärr har vi en tendens att bli så här PK även här liksom, va? Och inte minst det här klimatet då, alltså, klimatvalet bara tjata om liksom. De kallar det för klimatvalet sist alltså. Hur fan kan man ha ett val till klimatet? Alltså, det är ju dumma huvudet på riktigt. Men man kan inte ändra på klimatet och skulle man kunna göra det, är det rätt att göra det då? Alltså, ja, det är så sanslöst, va? Och det är, sen är det en del andra konstigheter också. Men i stora hela så är det fint där. De är snälla människorna. Och det är viktigt, tycker jag. Att absolut flesta i alla fall ska säga. Definitivt. Jag ska avsluta den här. Sen så ska jag filma lite omgivningar. Sen kan vi snacka vidare på nästa stopp. Yes, kan vi då. Det gör vi. Tycker jag. Tack förresten för att jag fick komma hit. Ja, vad roligt att ha här, Tim. Det ligger ett helt gäng under träden där. Ja, det är riktigt fint det här. Morsan, det kommer du att gilla det här, morsan. Du får åka till Bornholm snart. Ta med dig Tommy hit. Vi är en gammal kyrka i Bornholm. Sådär ja. Vi filmar lite. På väg upp i torn här. Filma sen vad den hette, den här gamla kyrkan. Någonting med Lars, jag kommer inte ihåg varför det. Erik Lars eller någonting. Vi är ute i en by här i är det Östra Bornholm, tror jag, som är väldigt trevlig. Vi har varit i en butik som ni såg och tog en pilsner och käkade lite små korvar. Okej, får jag gå in här igen. Han har gått upp här högst upp i tornet och läst om Harald Blåtand som döpte sig 1960. Vad säger jag för något? 960 menar jag. Han tyckte inte det var så kul att bli kristen först, men sen blev han det. Harald Blåtand, den danske kungen. 960, kolla här. Vilken jävla brasa om det här hade blivit en midsommarfest, jag vill säga. Valborg, det är bara trä alltihopa. Undra om det är impregnerat med såna här antifire som jag jobbar med en gång i tiden. Jisses koss alltså. Som sagt, beroende på vad man är kanske man ska säga Jisses koss, men nu gjorde jag det.
Så vi kan gå in i det här rummet här. Titta lite hur det ser ut. Ja, som sagt, nu är man ute på... Jag tror att det är Nordöstra Bornholm som är i. Och här är ju... 1100-talet är den från den här kyrkan. Jag ska kolla lite mer exakt sen. Det här var jäkligt kul att få se. Tack vare ägsten som kör runt med sin ragga bil. Det är jävligt kul att han tänkte på mig så där och vill visa grejer. Tänker jag inte berätta för honom nu. Det kan han få höra när han ser här avsnittet, tänker jag. Och här är lite grejer. Här är ju... Är det vapen eller är det metallgrejer till... Här kan man hänga sig om man vill också. Här kan man hänga sig helt enkelt. Va? Massa rep här. Alltså det är helt otroligt. Det är intressant med gamla grejer, är det inte det? Brandspruta hade de ju inte från Falk på den tiden, men... Det är från 1100-talet, så helt enkelt. Så är det med den saken. Nu ska jag gå ner. Jag vet inte fan om jag vågar filma det för att... Ja, det är med risk för livet här. Det är brant så inåt helvete. Kanske inte kör hela, men ni ser ju själv vad det här innebär. Vad fan vad brant det är. Länge sedan man åkte skidor också. Jesus, hon får gå ner sånt öst. Den undrar vad jag har blivit av. Kanske han tror att jag dumpat hela stället. Jag går in här. Ja, Tim. Då har vi landat hemma hos mig faktiskt. Efter en rundtur här på södra delen av Falk, kan man kalla det för, utav Bornholm. Precis just nu gick solen i mål. Men vi har försett oss med kylda drycker. Och skål då, och kul att se det här på Bornholm till att börja med. Tack så mycket, det har varit en härlig inledning på dagen måste jag säga. Tåg från Malmö till Ystad, färjan Express 1 var det väl hit, femman hem blir det sen va? Till Bornholm där du hämtar mig, och sen det du har visat mig idag har varit någonting som har varit, ja, helt... Jag har inte haft någon kunskap om hur fint Bornholm är. Jag har varit på Rönne som sagt en gång för 25-30 år sedan. Men det du visar mig här och kyrkan och de här byarna och allting runt omkring, köttaffärer och annat, det är jättefint. Ja, kul att höra. Alltså, ja, om jag försöker hjälpa till och sammanfatta till kort den här första två timmarna typ. Mm. Så det var jag varit, vi har varit hos en lantköttaffär, om så kallar det för det, som har egna djur. De heter Halligård. Och de gör egna produkter såsom korv, rökt fläsk, alltså bacon, chorizo, som vi faktiskt njuter av tillsammans med vårt dryck här. Ja, och då är det den här då, kötthandeln, de har servering där också, ligger mitt på Bornholm kan man säga. Och du får väl se vad du tycker om produkterna när du kommer hem sen, packa upp dem, men vi äter de här då som jag redan har i huset här. Sen stack vi till Österlars rundkyrka, och den kyrkan anses vara den mest besökta faktiskt i hela Danmark till och med. Det är en av fyra tror jag rundkyrkor på Bornholm, men den klart största och mest populära. Och där var du inne och kika, och jag också i och för sig. Vad tyckte du om den då? Ja, jag älskar ju gamla byggnader, och det var fantastiskt att se tidigt 1100-tal. Och det var ju till och med ett litet inträde där för att få se allting, och då skojar jag med ramen i kassan och sa så här, men jag tror inte Jesus hade tagit betalt för att visa sin kyrka. Men det var lite roligt. Men sen så visade du mig en brant trappa upp där man kunde gå upp i tornet. Ja, och det var muren kan man säga. I muren. Ja, men det var ingen, nej. Det var ingen lek alltså. Nej. Jag har träningsverk nu. Jag gick upp för alla trapporna hela vägen upp och filmade lite som ni kommer att se på min kanal sen. Och det var jättehäftigt. Och bara att vara i någonting som är över 1000 år, det är ju helt otroligt. Ja, det är hisnande i 1000 år. Det är byggt på ett speciellt sätt. Jag har skrivit massor av litteratur också. Och jag forskade om det här. Så det går inte in på här. Sen åkte vi vidare ner till en av de här pittoreska byarna, får man säga, som ligger utspridda runt om Bornholm. Det är 4-5 stycken. Gudhjem. Och det är så här klassiskt, en klassisk, yber-yber-turistby.
Det är knappt några bilar får köra där. Det är enkelriktat genom byn. Brant nedför och brant uppför igen. Det ligger nere vid vattnet. Mycket hotell, restauranger och kaféer. Lite grann som man kan säga Visby nästan åt det hållet. Och Gränna tyckte jag. Ja, Gränna. Kombination av Visby och Gränna skulle jag säga på ett sätt. Men ändå Danmark. Ja. Och sen så vänder vi hemåt nu. Och vi ska faktiskt ta grödekött här snart efter vi har plockat just lite grann av de här godsakerna. Vad tycker du annars? Den här lilla trippen vi gjorde det på kanske 2,5-3 timmar. Vad var ditt intryck och vad minns du sist? Och vad tycker du, är det värt att, kan man komma tillbaka till Bålen tycker du? Eller är det, ja, det är en bra fråga. Kan man komma tillbaka? Jo, verkligen. Jag var här som sagt med en kompis då, en 25-30 år sedan. Men då var jag bara här i Rönne, i byn här, staden. Och gick runt på lite kaféer och pubbar och käkade någonstans. Det är det enda jag minns. Men att se landet så här när vi körde runt ut på landsbygden och först till kyrkan och sen till den här Gudhjem heter det, va? Ja, Gudhjem. Och havet och naturen. Och man tittar också på hur butikerna ser ut här. Mm. Inte bara den här kötthandeln utan ostaffärer. Mm. Det är så, du sa pittoreskt innan, men det är också så här fridfullt på något sätt. Ja. Det är, jag får en sorts ro och kan tänka mig kanske att göra en Öysten, kan man kalla det så. Jag ska flytta till Bornholm, va? Ja, jag gör en Öysten. Det känns så nu, inte imorgon, men det är absolut ett alternativ till en om ett x antal år, det kan jag säga. Ja, jag förstår det eftersom jag själv har tagit det valet beslutet för 3,5 år sedan som jag bott här. Och det har jag inte ångrat en sekund, kan jag säga. Sen är det så också att nu är det högsäsong, mer eller mindre. Så det är mycket folk. En del tycker det är jättekul med rörelse folk, speciellt de här pittoreska byarna. Medan en del då tycker liksom att åh fan vad det är bättre när det är lågsäsong, va? Då kan man strusa mer fritt och så vidare. Ja, men det lever upp på ett annat sätt när det är mycket folk. Va? Sen är det trots allt så att Bornholm lever i stor grad på turismen. Väldigt mycket mer aktiviteter på vintern, kan man säga. Det är nästan stendött, alltså den riktiga vintern. De här vintermånaderna, ska jag säga. Mm. Det är inte alltid blir snö här ens en gång. Men okej, okay, då får se i alla fall en del här nu idag då, och ska man se hela Bornholm får man vara här några dagar, alltså man ska bli någorlunda seriöst, man ska fara runt som en skottspoling. Men jag sa ju det också innan att när jag tänker efter nu, jag menar en dryg timme från Ystad, jag har inte tänkt på Bornholm som ett ställe där du kan göra en dagsresa liksom. Men att åka hit på förmiddagen och åka hem med sista båten till exempel, det är inga problem. Det är... Nej, precis va, det är kul att du ser det så, jag tycker också. Nu bor jag här för sig, men vi åker ju över och handlar då i Ystad, Lena, typ en gång i månaden, någonting sånt. Det som är en utflykt, kostar inte mycket då. Det kan vara dyrare resorna, ska man säga, på högsäsong också. Va? Men det går snabbt, alltså 1 timme 20 minuter som den här katamaranen tar. Faktiskt den som du får åka med imorgon, det är ju världens största nu, katamaran snabbfärg. Femman där. Ja, femman, ja. Express 5. Så att, ja, så visst är det så, och när man kommer hit och då är det som, ja, det är lite grann som att kliva i land, kanske på Gotland, det är som att komma till ett annat land, en annan kontinent nästan, en annan biotop och så vidare, va. Mycket är likt då Skåne, va, det är vajande sälsfält här, rapsfält och liknande, mycket grisfarmar och oxkött och liknande, va. Men det... Jag är ju mycket i Köpenhamn, jag är ju mycket i Helsingör och jag har varit en del i Dragör och även Århus och Jylland, Esbjerg och sådär. Så jag kan ju Danmark sen jag var liten, men, och som sagt bara varit här en gång. Men det som du säger, du får på en timme med den här färjan, katamaran, du får på en timme känslan av att du åker på en utlandssemester långt bort. Ja. För det är så olika. Ja. Sen att man kan prata om politiska läget i Sverige och Danmark, men det ska vi inte göra nu. Nej. Där kan man gå in på olika saker och ting, men om man tittar på folket, maten, känslan, då är det mer liv här. Alltså, ett skönt liv, menar jag. Ja, precis. Det är en kombination också av både ro och liv. Ja, exakt. Och den är på liksom mer på humana villkor, om man ska säga så. Men allt är individuellt, så att säga. Ja, men vi tänkte som sagt grilla lite grann här och det är såklart danskött. Och du ska slunga en bea, va? Du kände någon som skulle göra det. Ja, jag tyckte någon som anmälde så här som visste man skulle göra bra, så ja, då gör du den till. Och det ska bli spännande, för jag kan inte göra det. Utan, ja, nej. Ja, det ska bli kul att grilla och göra bea och sitta och snacka vidare. Och, ja. Och ja, det är ett underbart väder. Ja, det var ett tag var lite sol här också, till och med.
Den är faktiskt kvar. Ja, den är kvar där. bakom lite mån där. Men sen vill jag säga, utan att säga någonting, för man ska inte avslöja någonting, men jag ska säga så här att Östen har gjort helt rätt, det kan jag säga. Här är jättefint. Jag jämför med Falafel City och Kebab Town, det är Stockholm då, och omnej där. Att vara här och bo här, ditt fina ställe här som jag har sett nu, jag säger bara grattis. Ja, tack. Som jag sa till Åkstil, att jag ångrar inte en sekund. Nej, det tror jag. Du kan få ta på ganska billigt boende också här. Men du måste kunna klara din försörjning, va? Det är vissa krav de ställer kommunerna. Va? Du måste ha ett jobb eller ha en annan typ av fast inkomst. Va? Då pratar vi inte narkotika liknande, utan någorlunda fast jobb eller pension då, som jag har. Eller att du har 150 000 på bankboken, kan räcka också, har jag fått höra. Men så är det i alla fall. Alltså, de är lite så här, samtidigt vill man hit folk. De vill hit folk som jobbar, helst unga familjer, för att klara av att försörja de gamla. Och ta hand om dem. Ja, men så är det i alla fall. Och ja, jag klippte gräsmattan här igår för att du skulle komma. Så att, annars är det så här högt gräs. Ja, nej. Men den är i alla fall grön. Och trots den ihållande torkan här under försommaren, vill säga våren i alla fall. Så att vi kanske ska återgå då till våra intensiva grillsysslor här då, och BA-sysslor då. Det ska vi göra. Vi ville mest säga hej till publiken och säga det att ni som inte har varit här, det kan jag säga, ni som inte har varit på Bornholm, eller kanske bara varit här en gång eller någon gång sådär. Det här är helt klart en gömd eller glömd, vad man säger, pärla. Det är fantastiskt. Det är en klar rekommendation att åka hit, kan jag säga. Yes, jag kan bara hålla med och rekommendera samma sak. Säger vi då. Tack på en stund i alla fall och kanske för ikväll. Vi får se om det blir något mer. Men vi ska veta i alla fall. Ta lite snackade skit. Och då säger jag som min danska hjälte från Stockholm. Skål temme fænø. Fænø. Ja. Skål. Kast ni tåbe. Ja, det är jättetrevligt. Det är härligt att vara här. Ja, men där ligger Bornholmslinjen Express 1. Här går ju andra grejer till Sassnitz och Köge. Och jag har precis lämnat Öysten här, eller han har lämnat mig. Och då berättade han att den här nya Express 5, ja det är den. Den kördes hit från, jag tror det var Singapore. Och den är nya, Express 1 åkte jag hit i morse då. Ja, det ska bli häftigt. Haft en fantastisk dag med Öysten i hans hem. Hans jättefina hus. Och vi har varit ute i små byar och lanthandlar. Och har köpt kött och chorizo. Vi har grillat. Och jag gjorde bearnaisesås minsann. Och då blev kryddningen annorlunda. För han hade inte dragon som han trodde. Det var någon lakritsrot eller någonting. Danska flaggan. Och Bornholm har ju en egen flagga. Precis som vi i Skåne och även Jämtland. Okej, då ligger den bara in en kvart innan den vänder. Så jag får gå in nu och checka in helt enkelt om en stund då. Det är otroligt alltså, va? De drog hit den från Singapore som sagt. Men om jag har berättat en historien för er. Jag var i Mexiko. I Playa del Carmen. Skulle sticka till Cozumel, en ö där i Mexiko. Och då hittade jag Malmös flygbåtar som gick där. Mellan Playa del Carmen och Cozumel. Jävla fina där i Mexiko. Ja, herregud, det här har varit en fantastisk dag. Får tacka Öystein för allt han har visat mig idag. En fantastisk dag, underbart väder. Lite molnigt i början, men det spelar ingen roll. Det var varmt ändå. Och nu ska han backa in där och släppa av alla bilar. Ja. Så jag får väl gå in nu i alla fall trots allt. Jag tror jag ska gå ut där på bakre däck och titta lite när vi åker iväg och sen ska jag sätta mig i panoramafönstren här, den främre delen, sista inseglingen till Ystad då. Det har varit jättetrevligt, underbart. Jag är lite smått överväldigad. Jag visste inte att det var så fint på Bornholm. Jag har som sagt bara varit här en gång för 25 år sedan. 98 var det. Med Jenny Penny. Underbart bara det. Och ja, du ser det här Ystad och alla ni tittare som känner mig i Östen och så. Jag kan bara rekommendera, som jag kanske har sagt tidigare i mina inspelningar. Åk hit, en underbar ö, Bornholm.
Peace, love and understanding. Hey.